Hello guys, this is our dinner, Christmas dinner. Family dinner. Yeah. This is my son, Spinerik. Spinerik, can you show your Christmas Sweater eller vad det yeah, heter. sweater? Ja. Yeah. När har du sett den? Jag har köpt den för länge sedan. And this is my husband Jan. Look at the Ugly. I met him since 1983. Christmas. Yeah. So. Du har häftat en sked. Ja, inte de fyller mig. Jag vill inte träffa dig. Nej. Kanske vi blir råkar. Det är mycket fint att... Kan du titta in där lite på, ja? Ja, filmar fortfarande. I like this sweater. Ja. Ja. Och så, ni kan hitta. Okej. Okay. And me is here. This is me. Avsiktar du inte halka med det? Nej. Jag hade nästan... Vad heter det? Krös på sånt. Ja, din pappa. Jaha. Mm. Det är den där sinap, konjaks-sinap. Konjak-mustard. Jaha. Ja, dansk, danish eller vad heter det? Danish. Vad heter sinap på engelska? Jag glömde faktiskt. Mustard. Ja, mustard. Ja. Det är varför när jag tänker på master, tänker på att det är någonting jag tänkte på. Vad hette den? Ja. De har nog inte klippt det, vad tror du? Eller? Ja. Aha. Ja. Åh, det var majonnäs jag tänkte på. Ja, bara... Läckte mig själv. Oj. Ja, men. Den blev upptinad, bara fader. Mm. Blev den upptinad? Ja, jag hoppas jag har den i mikron. Det är bra. Ja, så därför jag har sett att den nästan kokt den där sidan. Ja. Mm. Det var inte bra, va? Skak på huvudet. Ja. Ska jag fortfarande på eller ska jag stänga där? Nej, du ska ha din dörres, min Erik. Lampan? Ja, okay. Lampan. You must say Merry Christmas in Swedish language. God jul. That is Merry Christmas in Swedish language. God jul och gott nytt år och and. Gott nytt år is Happy New Year. Vill du ha sabbett för det? Oj, jag har glömt. Det finns nog där. Svinner, titta bakom dig. Den där råda, ta den där. Ge också pappa.
Det här. Vänta ni, gubben. Jag har vanlig senap också. Du har vanlig senap där på och ge honom. Nej, men det är väl det. Det är din där sill. Jaså. Där är det Jonny senap. Jep till pappa. Du tyckte inte om senap eller vad? Jo, visst. Vad var det? Men det kan man bara ha det där. Okej. Okay. Du har såna, jag har såna dopp i grytan. Inte nu. Har du det? Ja. Det blir för mycket. Okej. Okay. Dopp i grytan, vad är det för något igen? Det är den där sås. Har du såna dopp i också? Ja. Sopa från finka. Ja, cool. Tar vi imorgon. Ja. Anak ko ayaw niyan magpagupit kasi gusto niya ng mahabang buhok. Sabi niya pag gugupitan daw siya, manghihina daw siya. Father, you're thirsty. Gaya ni Samsung. Well, det finns ingen glas här. Ja, jag har glömt. Du kan ta den där huga glas där. Nej, inte den. På kanten där ni, Sven-Erik. Där. Jag menar. Där. Där? Nej, där. Där? Ja. Den där ölglas. Aha, den har redan blivit där. Det är redan där. Du kan hämta där, Sven-Erik. Den här? Du har bara en av den. Eller med de här? Ja, jag tar dem hugga då. De här? Ja. Så här? Nej. Och så julmys tror jag ska välja. Mm. Vill du ha det nu? Ja, tack. Ja, och vad är det för något? Är det shrimp? Ja. Det ska jag. Räkor eller vad det heter? Ja, det är räkor. Ja. Vad är det röda där borta? Det är såna... Rödbetssallad. Rödbetssallad. Jaha. Ja. Du kan ge pappa. Vill du ha? Ja, tack. Ja. Du får vinna en fråga vad det är och inte säga vill ha den. Kanske man bara frågar efter det men man vill inte ha det. Jo. Som, vad är det där pengarna på märken? Du kan också ta. Du kan också. Jag tror jag tar senare. Du får också prova Jönssons frestelse. Vad är det? Där. Den där? Jaha. Ge honom lite Jönssons. På tallriken. En extra tallrik med honom. Ja, en hans tallrik. Ja, för du sa på en tallrik. Man tänker inte på en annan tallrik där man säger på en tallrik. Ja, det räcker med ett sånt. Så ja. Tack. Gott lite. Ja, det hade ingen problem med att det var lite kall på det. Nej, det är det bara. Ja. Vilken menar du som är kallt? Ja, jag tycker korven var lite kall, men det blir. Aha. Det blir det när man har den stund. Ja, den har blivit det när man... Ja. Den annars...
Jag är inte på med att det är mycket mat. Jag gillar inte när det är rester som tar flera dagar tills de är, man äter färdigt. Va? Det är det problemet. Som, du vet, när du lagar en mat förut så har det svårt att äta ihop de här. Ja, jag förstår. Men jag har fortfarande ätit färdigt alla pärgerna som har gjort den. Ja. Reklamo na marami daw akong magluto, sabi niya. Okay lang daw magluto ako ng marami, basta hindi yung maraming araw na kakainin niya. Kaya yung Christmas namin, Christmas foods namin, ayaw niya ng marami. Kasi siyang tagakain yung anak ko, anak namin. Siyang tagakain sa Pilipinas, okay doon kahit magmarami, maraming kamag-anak dito. Hindi ka naman mamimigay sa neighbor mo kasi mayroon din naman sila. I told him that in the Philippines, if we have left over, we give it to the neighbors. But here, we cannot give to the neighbors because they have also a lot of foods. Precis. Ja. Också COVID-19. Ja. Och vi har inte precis en grej när du vet som jag pratar med dig. Nej. Kaya yan ang sabi niya, okay lang daw marami akong lutuin basta ayaw niya yung maraming araw nakakainin niya na ganun ng ganun. Kasi hindi daw niya makain lahat. Kasi ako kung wala akong problema kung kakain yan, kung wala akong problema sa mga allergy, sa pagkain, yung tiyan ko. Kasi pag may ulcer ka, yung mga fried na yan, yung yung hot dog, I cannot eat hot dog because I get my stomach will be very very painful and I can be panicky. Du menar acid reflux eller vad det heter? Ja. Yung hot dog na hospital ako niyan dahil ang sakit ng tiyan ko, nagpapanik ako. Ganun ang may ulcer yung yung tiyan. Mahina. Yung pwede ko lang makain dito, yung Risala Malta, hindi ko pwedeng makain kasi parang yung pag-sticky, para kong machuchok. Yung hipon, allergy ako niyan. Wala naman akong allergy sa Pilipinas. Yung yung hearing, okay lang yun. At saka yung meatballs. Yung hotdog, hindi. Yung ham, pwede. Yung salmon, dahil sa kakakain ko ng mula umaga hanggang gabi, araw-araw yun sa ilang taon na allergy ako niyan. Yung itlog, allergy ako. Yung turkey, yung mga manok, allergy ako. Yung ham, okay yun. Moder, kan du äta musslor eller är du också allergisk på det? Jag vet inte, jag har aldrig provat. Jag tror inte musslor kan bli allergisk som rikor. Rikor och krabbor, jag tror det är nog din som man kan bli allergisk. Ja. Okay, maraming salamat ulit sa pagpanood. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat, sa inyong lahat dyan. Bye-bye.